Welcome to the Millennium Nightsquiz, sir. Yes, thank you. Checking in? Yes. Excellent. Can I have your name, please? Ola Conny Wahlgren. Your room number? Yes. On the 11th floor? Yes. Please remember when you're using the lift, you need to use your key in the lift. Put the key in, take the key out, press floor number 11. Yes. Come out of the lift, you do a left. Okay. Okay, I understand. Thank you. Stay with us. Så. Jag fattar ju mycket, men jag fattar inte riktigt exakt vad han sa, va? Rum 1100, va? 111. Då ska vi se här. Nej, kommer vi till matsalen? Det kan vi inte gå. Vi har ingen koll. Vi har hamnat på fel våning. Våning 11 måste det bli. Vad ska vi göra? Vi kan inte be någon annan öppna dörrarna. Nu! Där kommer det. Vi ska till 11 nu. Okej. Han lyser ju inte. Nej, det var inget bra det här. Vi är på entrén. Nej, vi gick fel. Vi ska upp. Han lyder inte. Nej, den går inte. Vi går ut. Nej, det var inget bra det här. We are coming now up to... Elevator, can you drive? Yes. Yes. Put the key in. Aha. Take the key out. Aha. And the floor number is 11. Okay. Yeah. Thank you. Jag ska tala om för dig att jag visste att kortet skulle liksom användas någonstans, va? Ja, då går vi ut. Nej, vi ska till 11. Nu är vi framme. Nu ska vi vara smarta. Please. Hello. Can you help? What can I find? Bankomat, money, I can take out pund. Please, Piccadilly Circus, is it here and... ska vi gå av här? Han fattar nog inte vad jag sa. Holding close, man får äta hur mycket man vill och... Ja, okay. Holding close. Ja. Så vi får ju kolla upp det här med holding close och vad betyder det egentligen? Heter old close eller holding close? Nej, det vet jag. Det är så komplicerat så det vågar jag inte uttala. Rum. Det är fel. Det är inga rum här. Det är fan, vi är på samma plan vi gick in morgon. Nej. Det kan aldrig stämma, tror du det? Jag måste vara i denna änden här. Please, can you help me here? Femte. Okej. Okay. Femte våning. Thank you. Vi tar den här hissen här. Jajamän. Den är klass. Det funkar inte. Det tar tid. Nu stannar den igen. Nu kom den. Ja. En oerhörd kraft. Vågarna har. Helt. Sidan igen. Spärrarna släpper. Landa och då gör jag det bara. Och det ska jag göra nu. Okej, då kör vi då. Money. Because to eat on your fight, biro chance. Biro de chance. Hörde du vad han sa? Det är fast där och släpper ut det. Det är det som är lite jobbigt, va? Ja, här är det ju. What can I find the bank? Jag gick förbi den. Här är den. Hello? Can I change my cash money? Euro? Your money? Can you change? Euro to my cash money. Vi ordnar det. Hello. One cup kaffe med socker. Two black cup of coffee, black. Yes.
Oh, and... Sager for my friend. Sager. Socker. Ska du ha lite mynt till? Nej. Varför inte det? Det var ju guidens te det. Var det guidens te? Ja, han vill beställa ju en. Åh, fasen. Du får inte dricka upp hans här. Skit i det nu dricker jag. Var är guiden som skulle ha det teet? Nej, han kom ju inte. Jag tänkte, han kan ju dricka te varje dag, det kan ju inte jag. Vi får gå nu, för jag känner mig lite orolig. Var han guiden på vägen? Vet du var han tog vägen? Nej. Här finns inte så mycket att ta vägen på, för stället är ju rätt litet. Nej. Han kanske blir sur bara för att dracka upp teet. Han kanske blir förbannad. Men här kan ju bli snö här också, tyckte guiden sa. Ja, men... Yes! We're coming! We're coming! Ja. Jag tar en vit kamel. Jag har alltid tyckt om vita kameler. Den andra ser lite skiten ut, tycker jag. Go, we take it. Yes, yes. Ja, men det går bra med den också. Ja. You can sit and after we drink tea. Yeah. We stand here now. Sorry? Ska vi stand here now? No, we have to sit. Oh, we got out. Yeah, thank you. Yeah. You have to go and sit inside. Aha, now? Yeah. Yeah, vi ska gå in nu, Morgan. Här ska vi sitta och käka antagligen. Tomorrow. You better wear than today. Sorry? In Sweden now we have 3 and 5 plus grader. Eller grads. You understand? No.